De musikaler som går just nu så är Les Misérables givetvis en som lönar sig att se. Alltid såg den själv, fortfarande helt lysande, helt fantastisk, lönar sig. Och av de som jag har hört att det fantastiska man inte själv har sett så finns åtminstone Matilda, lönar sig att se. Så finns det talpjäser, det finns Warhorse som har fått fantastiska recensioner. Det finns The Curious Incident with the Dog in the Night Time som har fått helt fantastiska recensioner. Så det finns nog att välja på. London är en stor musikalstad. Välja och vraka.